Sådär! Hejsan allihopa! Hjärtligt välkomna till dessa spännande paneldebattsamtal vi kommer att ha i eftermiddag. Som handlar om varför tillväxt och tillväxt och finans. Ett ämne som är som de flesta kanske kan ganska lite om, i alla fall jag. Och är väldigt intresserad av att lära mig mer. Och har en förhoppning om att det här ska kunna ge lite mer kött på benen. Och vi som arrangerar det här är HASS, Handels Students for Sustainability, en kårförening som jobbar för att sprida budskapet om hållbar utveckling på skolan och ute i övriga livet också. Och vi har en spännande paneldebatt här med tre intressanta personer. Vi har Sami Almedal, chef för JAK Bank. Vi har Sasha Beslick som är vd för Nordeas etiska fonder. Vi har Carl Hossén, vd för Aktiespararna. Så med en varm applåd så lämnar jag över ordet nu till moderator. Tack så mycket för den varma introduktionen. Jättekul att så många är här. Jättespännande samtal idag. Jag tänkte bara innan det hela börjar tänkte jag bara säga vad som händer i vår då, hos Handels Student for Sustainability. Så nu 3 april så ska vi ha en Go Green Career där vi har 3 eller 4 olika företag som kommer att prata, eller personer från företag som kommer att prata om vad man som student kan söka sig till om man vill hålla på med hållbarhetsfrågor och det inom näringslivet då. Och sen i april så kommer vi ha en föreläsning med ett företag som heter Oji som jobbar med hållbarhet på olika sätt genom att de har en fruktjuice då som de sitter på. Inga krav. Sen i maj så har vi ett till vart tillväxttillfälle. Och sen i maj också då så hoppas vi få hit Nina Björk. Nu ska vi prata konsumtion eventuellt. Med det sagt så ska jag bara snabbt riva igenom upplägget för dagen. Talarna kommer få möjlighet att presentera sig själva i mellan 5 till 10 minuter ungefär. Så ni får en bättre bild av vilka de är och så. Sen så kommer samtalet börja och då kommer jag ställa 3 snabba ja- och nej-frågor. Och så kommer vi brodera, eller jag kommer inte brodera så mycket, men talarna då kommer brodera lite kring det. Jag kommer ställa lite frågor. Och sen avrundar vi då med 2 lite djupare diskussionsfrågor och frågor från er. Så är det så att ni har några på lager, frågor alltså, eller om det kommer upp några under dagen, så skriv gärna ner dem och ställ dem. Det blir kul. Med det sagt så vill jag välkomna Carl och se. Alltså det är jag ska börja. Ja, men det är gärna. Tack för att jag får komma hit. Jag blir gärna medlem i HAS, om det går bra. Jag är HSS-student eller har gått på handelsskolan i Göteborg. Men jag har gått på den i Stockholm i alla fall. Min bakgrund är väldigt kort. 10 år som investmentbanker, 10 år som journalist och 10 år som placerare. Lite enkelt så. Idag kommer jag inte stå för någonting som aktiespararna står bakom. Därför att aktiespararna säger bara en sak när det gäller hållbarhetsfrågor, det vill säga att man utgår från att företagen kommer att ta sitt ansvar. Så är det naturligtvis inte. Utan mina åsikter är idag bara mina egna. Och anledningen till att de inte stämmer riktigt med aktiespararna så här långt beror mest på att jag är rätt ny på min post. Så är det. Kort om aktiespararna, vi är världens största investerarnätverk. Vi har 63 000 medlemmar. Nästan 1% av Sveriges befolkning. Men om vi pratar lite om sustainability så kan man säga att mina ingångsvärden i det här egentligen började för 6-7 år sedan. Då jobbade jag på andra AP-fonden som ansvarig för ägarfrågor. Och då införde jag ett system för hur man skulle se på hållbarhetsfrågor. Och man kan säga att när jag träffade de här analytikerna, finansanalytikerna, handlarna, och så såg jag liksom i deras ögon så här att när jag började prata om hållbarhet, liksom, det bara det liksom blev blankt. Jag förstod inte riktigt vad jag sa. Liksom, vadå hållbarhet? Det går ju inte in i mina
DCF-modeller här, det funkar ju liksom inte. Men så vi gjorde ett jättejobb där, vi gick allt ifrån genom allt från sopsorteringskontoret till hur det här påverkar placeringen. Vi mätte alltså carbon footprint i portföljen och så vidare. Sen av olika skäl så slutade jag flyttade till London och blev chef för en global intresseorganisation. Och det tyckte de var väldigt skönt, för att det slapp de göra någonting åt all den här informationen vi hade samlat in. Framförallt att ta hänsyn till de här investeringarna. Jag startade också AP-fondernas etikråd, jag var också ordförande där under ett år, så det var väldigt spännande. Och man kan säga så att jag tror, om jag får börja med en programförklaring här, så tror jag på marknadsekonomin. Jag tror inte att man kan gå tillbaka till en planekonomi, det har vi provat, det gick inte så bra. Men jag tror att vi placerare, vi kan väl göra en del, men de viktigaste frågorna, de ligger i politikernas händer. Och enda sättet att internalisera de här externa kostnaderna, det är dessvärre att beskatta. Ungefär som jag gjorde i Sverige när det gäller energibeskattning, men det måste vi fortsätta med och göra lite mer av, tycker jag. Så det var min lilla inledning. Tack så hemskt mycket. En varm applåd. Så vill jag välkomna upp Sascha Wessling. Ja, då får jag börja med att säga att allt jag säger, det står jag bakom. Det gör det också. Jag är chef för ansvarsinvesteringar på Nordea. Jag är medlem i det som kallas för Senior Executive Management. Jag sitter då i ledningen för kapitalförvaltning för hela Nordea. Jag har varit vd på Nordea Fonder. Jag har jobbat som journalist för många år sedan. Och sen har jag jobbat i oljeindustrin och så hamnade jag i finanssektorn. Då kan ni tänka er hur förflyttningen har varit. När det gäller ansvarsfulla investeringar, hållbara investeringar. Jag har jobbat med det här i väldigt, väldigt många år. Egentligen så har jag börjat jobba med det här långt, långt tillbaka i tiden på bankfonder som inte finns längre. Och sen har jag fortsatt jobba med det här på Nordea. Och jag tror också att under de här senaste åren har vi genomgått en ganska stor förändring från det som har varit en etik eller etisk fråga till att det här ska vara materiella frågor för investeringar. Oavsett vilken typ av investeringar man gör, oavsett vilken världsdel det handlar om. På Nordea har jag jobbat med, eller Nordea har gjort det här under flera års tid. Det vill säga att hitta vägar, hur ska vi integrera hållbarhetsaspekter i alla investeringar vi gör. Målsättningen jag har haft och den målsättningen som vi har när vi tittar framåt, det är att alla Nordeas produkter, alla produkter ska innehålla en minimistandard när det gäller hållbarhet. Vi ska investera i bolag som över sikt kan skapa både bra avkastning och det finns ingen konflikt i att de också tar hänsyn till hållbarhetsaspekter som är både miljöaspekter och sociala aspekter. Jag tror inte att man ska lösa saker genom beskattning. Jag tror på mer kapitalism, men när jag säger det så ska det finnas pris på tillväxt. Problemet vi har idag är att vi inte har någon pris på tillväxt. Och vi har egentligen en ekonomisk modell som jag brukar rita upp. Och jag brukar utmana alla att försöka hjälpa mig att lösa det. Jag tänker göra det igen. Får jag göra det? Ja. Ja. Vi bygger vår ekonomiska modell på. Den ekonomiska modellen har vi haft och den har industrialismen byggt upp. Och den fungerar ungefär på det här sättet. Vi har vi kan ju enas om att vi har en jordklot, eller hur? Det är inte så att vi har två. Sen har vi byggt en ekonomisk modell kring det här som exponentiellt kan växa egentligen. Nu har jag inte det här pennan. Nu går vi vidare med att ta samma penna. Den ekonomiska modellen är uppbyggd på ett sätt som är väldigt spännande. Och det här sättet, det är Handelshögskolan, eller hur? Och jag utmanar anyone som har PhD i ekonomi eller finansiell ekonomi att hjälpa mig att lösa det här. Och det är nämligen så här, vi har byggt ett system, ekonomiskt system, som inte har någon korrelation mellan de resurserna som vi har och den ekonomiska modellen som vi har utvecklat. Ni är med? Så i princip är det så här att den här modellen funkar ju enligt en ekvation som jag tycker är extremt spännande. Den ekvationen är 20% av världens befolkning, det vill säga vi som bor här i västvärlden, större delen av oss, har tillgång till 80% av världens resurser. Det är en otroligt spännande modell. Och den tillväxtmodellen som vi har, den här ekonomiska modellen kan växa, bygger ju egentligen på en ekvation att de andra, som inte är del av de här 20%, ska inte på sikt kunna ta del av de resurserna som vi har tillgång till. Och vi har debatten redan nu. Nej, det här är väl
Det som är kanske ännu mer intressant är att nästa 15 år så kommer vi ha, den här kakan kommer att bli större. Vi kommer få ungefär 500 miljoner nya medelklassländer in i värmen. Samtidigt som mängd resurser är ungefär samma. Och sen kan man ju säga, ja visst kan vi effektivisera mer, vi kan göra det mer effektivt, snabbare, mer resurssnålt, förnyelsebart och hela den biten. Men vi har fortfarande en utmaning i det här. Och den utmaningen handlar egentligen, hur ska vi hitta en ekonomisk modell som på sikt egentligen ryms inom ramen för det vi har råd med. För mig handlar hållbara investeringar om det här. Jag vill ju kunna investera på sikt på ett sätt så att vi kan bidra till att skapa en ekonomisk modell i den tillväxtmodell vi har idag. Hållbarhet finns inte med. Den räknas inte in. Och precis som Carl säger så, finansanalytiker som kommer ut från handelshögskolor och som kommer att jobba för oss som finansanalytiker har problem att förstå det här. Därför att det ingår inte i den ekonomiska modellen. Den finns, hållbarhetsfrågorna finns inte. Luften är gratis. Vatten är gratis. Utsläppen är ju fortfarande gratis. Och allt det här, om vi pratar om kapitalismen på det sättet, tillväxt på det sättet. Jag är för tillväxt. Jättemycket tillväxt. Ännu mer kapitalistiskt system. Men pris på allting. Problemet idag är att vi inte har pris på det. Vi har inte pris på det som inte är hållbart. Och systemet tar inte in i det här. Det tar inte in det här variabeln. Vilket gör naturligtvis att debatten om tillväxt och hållbarhet blir alltid en kantad diskussion. Därför att vi måste ju tänka om och kanske framförallt bygga in variabler i ekonomiska systemet som vi inte har idag. Och det börjar med skolorna och det börjar med utbildningen och det är någonting som vi har problem med därför att vi pratar hela tiden här ute och inte kanske där inne där man egentligen behöver göra förändring. Tack! Sami Almedal heter alltså jag och jag är vd för Jak Medlemsbank med huvudkontor i Skövde. Det är väl en väldigt liten bank och skulle du stå för dina egna åsikter och Sasha har alla med så skulle jag säga att det jag säger tycker 38 000 olika om. Så är det på jag. Ja. Och min bakgrund är den att jag har varit regionchef på Västsvenska Industri- och Handelskammaren i Skaraborg där huvudkontoret ligger. Jag har jobbat på Nordea som storkundsansvarig och jag har jobbat i reklambranschen och nu är jag alltså på JAK. Och på JAK så pratar vi om att vi egentligen inte har några svar. Många kanske kommer till oss och har frågor och det tycker vi är bra. Därför det finns otroligt mycket frågor och för många är ekonomi om de inte har den här PhD. Ett ganska svårbegripbart ämne. Hur kan det vara så att vi har skapat ett system baserat på tillväxt på en ändlig planet och så vidare? Hur kan det vara så att det inte finns något pris på miljöförstöring och resursförbrukning? Hur kan man ha byggt en sån modell egentligen? Det är väl mycket det vi pratar om. Jag tror, och nu får jag säga jag i det här fallet då, för att det finns ju som sagt på. Jag tror att det är både företagare som ska lösa det här. Naturligtvis finns det kanske inte stora vinster för företagen men stora vinster för oss som bor på den här planeten att göra genom att de börjar ta hänsyn till vad de gör. Och naturligtvis är det så att politiken måste ge styrmedel också. Så jag tror på en kombination utav de två delarna. Sen är det så att jag pratar mycket om helhetssynen på mellan oss människor. Hur vi samverkar. Vad det är som är viktigt egentligen. Och självklart är det så att jag skulle väl kanske som person må bättre av den här ständiga tillväxten. Därför det är ju rätt så bekvämt att kunna ta bilen till jobbet hur som helst. Men jag vet ju också att det kommer inte att fungera över tid. Jag kanske kan göra det ett par år till. Men så kommer det inte se ut i framtiden. Och det är ju en fruktansvärd omställning. Inte bara för alla som inte har funderat i de här banorna. Men framförallt för oss som faktiskt funderar i de här banorna. Som börjar ställa in oss på att världen kommer att förändras. Och vi måste förändras med den om det här ska kunna fungera. Vi pratar mycket om rättvisa på JAK. Det är oerhört svårdefinierat kan jag säga då i sådana fall. Men det här för oss handlar om att pengar, kontanter, det ska vara räntefria bytesmedel. Man ska inte tjäna pengar på pengar, det säger vi på JAK. Det finns ingen
inget egenvärde, en kunskap kring investeringar egentligen. Utan det, sen kan jag ju förstå att det krävs hårt arbete att pricka in rätt aktie och göra en analys av den. Men det är inget arbete som vi värderar på jag. Då får vi börja. Så kan man säga, rent generellt så representerar jag en mer traditionell syn på vad bank- och finansvärlden ska göra. Vi anser att kanske staten, det vill säga i form av någon gemensamt ägd institution, ska skapa våra pengar, att det är inte bankerna som ska göra det. Vi anser att bankerna inte ska låna ut mer medel än vad de faktiskt har. Så kan man ju också diskutera hur mycket medel de har då. Men det är ju en annan vi har ju pratat väldigt länge om det här med ekologi. Att vi inte kan arbeta på det sättet som vi gör med den här ständiga tillväxten. Men inte äventyra ekosystemen. Hur kan vi sätta pris på utrotningshotade arter? Kalhyggen. Senast jag läste nu så var det någonting om fusk med miljöcertifieringarna. Det vill säga att man kan bete sig hur som helst och ändå ha en miljöcertifiering. Så att det här prisas ju och sköts ju inte rätt ens av de institutioner som ska handla om det. Vi pratar om demokrati, men framförallt pratar vi också om resursfördelningar. Vi pratar ju mycket ränta, det vet ju ni allihopa här. Och vi menar ju på att räntan fördelar ju världens resurser orättvist. Det ger till de som redan har mer. Det delas ut 100 miljarder i aktieutdelning, stod i arbetet här. Det kommer några få till godo. Sen kan vi ju alltid säga att det kommer pensionssystemet till godo för det institutionella ägare och så vidare och så vidare. Men det finns ju också forskning på att de här utdelningarna leder inte till någon konsumtion. De leder inte till någon tillväxt, och framförallt så leder de inte till någon uthållig tillväxt. Utan de delas bara ut. Det görs inga miljöförbättringar, det görs inga effektiviseringar. Det görs ingenting. Och det är till och med för företag som går back rent resultatmässigt. Ja, där satte väl jag kanske lite grann bilden av vad jag tycker i alla fall. Vad säger du, Daniel? Tack. Tack så mycket. Enormt spännande presentationer som öppnar upp för en hel del frågor. Jag hoppas att ni i publiken passar på och skriva ner några frågor. Vi har ju ett litet schema här, så att börja lite snabbt med de här ja- och nej-frågorna. Tänker jag att man kan ta dem var för sig här. Så vi börjar med Carl då. Kan finansmarknaden funka utan BP-tillväxt? Ja, det går alltså. Vad tycker Sascha? Ja. Och vad tycker Sami? Det känns lite udda, men ja. Om vi börjar där då. Varför är det så? Hur då, om vi säger så? Jo, men om finansmarknadens jobb är ju att allokera resurser på något sätt. Om resurserna är, behöver ju faktiskt inte växa för att de ska allokeras. Så att, nej, jag tror att det funkar lite utmärkt. Ja, det är dessutom jag har provat att det går alltså under tider av stagnation som vi har haft efter Lehman-kraschen till exempel senast. Så har ju faktiskt finansmarknaden fungerat. Då var det ju ett jättetapp i det. Vad säger ni andra om det? Håller ni med? Är det bra? Ja, men det finns ju alltså... Systemet är ju byggt på det sättet att det finansiella sektorn fördelar precis som allokerar resurser som blodet i en kropp. Nu kan man ha olika åsikter vilket typ av blod det är, men alltså att man omallokerar resurserna i ett system, och jag tror att BNP-perceptionen utifrån ett nationalekonomiskt perspektiv är fortfarande väldigt nationell. Alltså det är väldigt mycket av den finansiella sektors tillväxt, den tillväxt vi skapar i Sverige sker kanske inte huvudsakligen här, det sker på andra platser. Vilket innebär att det finansiella systemet är den enda globala medborgare, vare sig ni tycker det är roligt eller inte, men det är den sanna, den mest och så att säga globala människan, om det nu är en människa som finns, därför att den är så, den har ingen färg, ingen religiös tillhörighet, den luktar inte illa och den är erkänd över hela världen, det vill säga pengarna fungerar överallt. Och jag tror att det är utifrån det perspektivet den finansiella sektorn inte nödvändigtvis behöver vara kopplad till någon BNP som mål. Det kan fungera utan det. Vad säger du? Jag instämmer, det är ju mycket klokt som är sagt här. Naturligtvis är det så. Sen kan jag göra tillägget då att
och det har vi också hört antydas här, BNP är ju ett trubbigt instrument. Det behövs mätfaktorer för just de här ändliga resurserna, social och ekologisk uthållighet och så vidare som ett komplement. Sen så är det ju också så att precis som Carl var inne på, alltså finanssektorn är ju relativt överdimensionerad idag. Kanske skulle ha behov av en tredjedel av den finanssektorn, om det nu bara handlar om att allokera pengar dit de ska och inte så att säga handel med pengar. Så att, visst kan den göra det, men den skulle ju se helt annorlunda ut. Den skulle se helt annorlunda ut. Anders Wikman och Johan Rockström pratade ju om det, att en svårighet är ju att finansmarknaden är för stor. Alltså den är inte kopplad till den reala ekonomin. Vad innebär det? Är det någon som plockar den bollen? Jag tror också att den är för stor. Det finns väldigt många mellanled. Sascha är väl ett exempel på ett mellanled som kanske inte tillför så mycket när det gäller avkastning. Men däremot service och distribution. Det är väl bra. Men, så det är väl ett exempel på en del av sektorn som måste effektiviseras. Det är väldigt många fondförvaltare som inte skapar någon överavkastning utan... Men det är ett exempel, och det finns många sådana exempel i finanssektorn där det säkert kunde effektiviseras. Och det beror ju också på att kunderna kanske inte är tillräckligt mycket välutbildade, som man förstår vad man ska ha, och på ett antal andra saker. Men det tycker jag. Potential finns. Det var spännande. Alltså det vi gör, eftersom vi är så onödiga, vi försöker undvika sparsheriffen som sitter bredvid mig här, som jagar alla oss som inte levererar någonting. Det är klart att finansiella sektorn är för stor. Det finns ju anledningar för att den är för stor. Det är för att kanske våra förväntningar på att vi ska fortsätta bibehålla den livskvalitet eller levnadsstandard vi har över åren bara gått upp och upp och upp. Och det finns ju, bygger egentligen på den här modellen som är bakom. Att det finns en exponentiell tillväxt hela tiden som är inbyggd i systemet, och systemet levererar ju hela tiden. Det vanligaste svaret i finansiella sektor ni kan få när ni ställer någon typ av frågor är att säga, ja men vi tar ingen ställning, vi är bara spegel av förväntningar som finns där ute bland människor. Så att om jag skulle gå ut externt och säga så här, men vi levererar 3% avkastning per år nästa 10 år till alla våra sparare. Och vi kommer få en hållbar tillväxt, och det vill säga att vi kommer investera på ett hållbart sätt i hållbara bolag över hela världen. Så tror ni att jag hade på det sättet lockat till mig en massa kunder? Tror du har fått en del jakar? Ja, men jag har 30 000 anställda. Jag har nästan lika många som är medlemmar i jag. Men, alltså, så jag vill inte förlöjliga det på något sätt. Vi pratar volymerna. Och tyvärr så är det så, de facto. Då kan man måste gå tillbaka till marknaden och säga så här. Vi måste ju kanske, det här lite Gollum-diskussion som vi måste ha med oss själva. Vi har ett problem, beteenderelaterat problem, som är kopplat till den finansiella sektorn. Jag håller med att kunderna inte är informerade. Och de som är informerade kanske är i en viss mån också lata när de agerar. För de agerar inte i enlighet med det de tror på. Och det här skapar inget tryck på den finansiella sektorn att göra, alltså förändra sig. Mm. Och jag menar, det som aktiespararna gör, om det var Swedbank eller vem det nu var, när ni gick in igång och liksom började dra i tåtarna för att liksom sätta press på bankerna. Det tror jag är väldigt nyttigt och väldigt bra. Men tyvärr så händer det inte så ofta och inte så mycket. Och det handlar ju väldigt mycket om att ni, tillsammans med många andra, ni kanske några av er inte representerar på det sättet, ni kanske agerar. Men den stora mängden gör inte. Och inte bryr sig, inte tänker hur deras pengar är investerade. Det enda de är intresserade av är att när de får ett besked från banken om fondplaceringar, så tänker de, shit, på Nordea fick jag 8 och här på SEB fick jag 12. Och det är det man bryr sig om. Bakomliggande, vad som finns bakom, det spelar egentligen inte så stor roll. Så att vi måste börja diskutera kanske lite grann hur vi som är, och jag tror till skillnad från det som har sagts tidigare, jag tror att politiken är överspelad. Jag tror inte att politik kan lösa kombinationen som handlar om tillväxt och ekonomi. Jag tror att det är företagen i finansiella sektorn som kan lösa det på ett väldigt, väldigt bra sätt. Men då måste vi ha kunderna och konsumenterna med. Det är två kommentarer här.
Jag tänkte att jag skulle bara kvalificera varför jag säger det här med att där jag tror att politiken är otroligt viktig när det gäller att prissätta de här externa, eller det som är gratis idag, alltså luft, vatten, utsläpp och så vidare. Det som många tror på är marknadslösningar, det vill säga att man lyckas sätta pris på utsläppsrätter som vi gör i Sverige delvis, som vi gör i Europa och på vissa andra ställen i världen. Och det låter väldigt bra ända tills man förstår att de här systemen manipuleras av de som ska utnyttja de här rätterna. Det är väldigt svårt att skapa en sån här artificiell marknad. Så, och dessutom så blir det konkurrens mellan de här marknadslösningarna. Så USA vill inte ha någonting alls, eller de har vissa utsläppsrätter, inte koldioxid dock. Europa har ett annat system, Japan har ett tredje och så vidare. Så jag tror helt enkelt inte att det är vägen framåt, därför styreffekterna av de här systemen är så små. Och därför så tror jag att skatt är någonting som är ett enkelt, extremt effektivt sätt att styra investeringar så att de investeringar som vi gillar, Sascha och jag, som är långsiktiga, hållbara och så vidare, så de blir lönsamma. Då det är sättet att skapa det. Och dessvärre är det så att det är inte bara investerarna som är sega, utan även kunder och så vidare tittar ju liksom på, ja okej, nu köper jag den här bilen, den kostar 100 000. Om den drivs på el eller det skiter jag i, liksom jag köper den för den som verkar billig liksom. Och jag tror att jag har inte gett upp tron på att det finns en politisk lösning, det tror jag. Jag är naiv, men det är bättre att vara naiv än cynisk. Ja, jag skulle vilja säga det, att ge upp tro på politiken, tack där Karl, det är ju ganska sorgligt, för politik, det är ju demokrati, det är ju vi, och det är ju egentligen där det måste börja, alltså diskussioner kring ekonomi, diskussionen kring tillväxt. Om finanssektorn nu är överdimensionerad, så finns det ju lösningar på det också. Jag menar, det finns en arbetslinje för tillfället, men den borde egentligen innebära åtminstone lite jobb för alla. För det är ju egentligen där vi kommer att hamna. Det finns inte människor som ska göra 8-10 timmar om dagen, 40-60 timmar i veckan, och försörja resten av svenska befolkningen. Vad gör ni så att säga på bankkontoren i Stockholm? Jag inte lånar nu pengar till företagare i landsbygden i alla fall. Därför att ni har centraliserat kreditgivningen och allting. Ni vet ingenting om de lokala förhållanden. Och det säger ju vi på ja. Det är ju det lokala som det börjar. Det måste finnas ett fungerande lokalt näringsliv. Sen så kan vi bara titta på en global lösning och hur det hänger ihop. Det handlar ju någonstans om att den förändringen som kommer, den måste politiken driva. Och det handlar inte bara om skatter, utan det handlar om synen på arbete, det handlar om synen på tillväxt, det handlar om synen på standard och synen på vad varje människa faktiskt ska ha när dagen är slut. Sascha, får jag inte stanna på den här frågan? Det här med återigen politiken, när jag hör det här så tänker jag så här: vi kan inte lösa problem vi har skapat med samma medel som har lett oss till att skapa de här problemen. Politikerna, de har 4 års, vad är det, 2 års marginal egentligen. Så fort de blir valda, efter 2 börjar de tänka hur de ska bli omvalda. Alltså, för det första så måste vi fundera, kanske den politiska systemet, vi kanske ska välja politiska ledare att ha en mandat på 10 år. Det kanske ännu längre. Det är inte diktatur på något sätt, utan man får ju göra om det. Om det inte funkar så får vi göra om det. Men när det gäller företagare och långsiktighet, vi måste tänka om. De hänger ju inte med, och de hänger inte med av massa olika anledningar. Dels för att det är nationellt, och det är väldigt bundet till nationella intressen. Vi har EU, vi har Kina och Indien som kommer att bli 10 gånger större än både USA och Västeuropa om nästa 20 år. Samtidigt så försöker vi hela tiden vända oss till politiken som att det är politiken och så här. Vi behöver spelregler, de kan inte sätta några spelregler. Kom ihåg en sak, 2008, den finansiella sektorn lekte magiker med de här derivatprodukterna som man sålde på till varandra och till folk. Så skakade hela världen. Hela den ekonomiska modellen bara skakade, rasslade lite till.
Och då började det bli kris i massa olika. Vad kunde politiken göra åt det? Hur löste man det här? Man betalar det och man kommer att betala mer. Men vem är det som har betalat det här? Är det politikerna som har betalat det? Är det ni som är skattebetalare som har betalat det? Tillsammans med hundratusentals miljoner andra som har gjort det här. Så på samma sätt som man outsourcar risken till er när det gäller det ekonomiska systemet, så outsourcar man risken när det gäller miljöförstöringen. Det funkar extremt enkelt. För att allt som förstörs runt omkring i världen idag, vi går in på ICA-butiken och handlar alltså om ingenting händer. Och kostnaderna för det som inte är okej har outsourcats till våra barn som skattebetalare längre fram. Då kommer vi betala, någon kommer betala det. Just nu gör vi inte det. Det är folk ute på små öar i Bangladesh och på många andra ställen som betalar. Men det bara kommer närmare. Fråga dem i Storbritannien vad de tycker om klimatförändringen idag. Efter att de har haft översvämningar i nästan 3 veckor. Halva London var under vattnet. Jag tror att deras minister gick ut och sa, ja, vi tror egentligen på klimatförändringen. Så det förändras ju väldigt snabbt beroende på hur nära det här är. Men det är ju inte så nära oss på det sättet, så är det ett stort problem. Ja, du är ny för det. Vi kan sitta här. Ni har ju handlat på det här med att det är vi som investerare och så som måste ta ansvar här. Det leder ju till nästa fråga. Är avkastning enda incitamentet för att investera? Vill Sandy börja? Ja, nej. Nej. Vad säger Sascha? Yes. Och Carl? Men det beror på hur du definierar avkast. Det vill jag inte säga. Jag får säga bara ja. Nej, jag säger nog ja. Men börja med Sandy då som säger nej. Nej, men det är just det som Sascha var inne på. Det är ju vi definierar avkastning. Och på JAK så säger vi det att det finns ju ingen avkastning på annat än ränta. Det finns ingen avkastning på reella investeringar. Skogen blir så stor den blir. Så att det är klart att du kan göra investeringar i framtiden i form av vindkraft, solel, resurssnåla teknologier, miljövänliga lösningar och så vidare. Men de kommer aldrig att betala sig på det sättet som man räknar idag. Gör man det, ja, då finns det, håller jag med, då finns det inga andra incitament än avkastning för att investera. Men egentligen så skulle inte jag vilja säga att vi bygger och skapar saker för avkastning direkt, utan även ganska långsiktig avkastning, och den kan vara mindre och finnas på andra plan helt enkelt. Ni håller med om det allihop? Man kan säga så här, jag gillar ju JAK därför ett kooperativ som är ett alternativ på finansmarknaden. Det jag inte förstår riktigt, det är ju just att man inte tycker att ränta spelar någon roll. Men ja, det fattar jag inte. Men utan jag tycker ju att jag tror på att liksom, ja, räntan har en väldigt viktig roll i ekonomin och så vidare. Jag tycker nog att mycket av det som till exempel Karl Marx stod för, det vill säga han sa ju så att okej, det kan inte gå till på det här sättet, alla röva baroner suger ut alla andra människor och sådär. Produktionsmedlen måste hamna i människornas händer. Ja, det har ju faktiskt genomförts till stor del, i alla fall i det här landet. 7,5 miljoner svenskar äger via pensionssystem och annat aktier i svenskt näringsliv. Och man kan verkligen säga att produktionsmedlen är faktiskt på väg in i folkets händer, och vilket är otroligt positivt. Det som är negativt är ju återigen det här som vi är ute efter, att priset på de här ändliga resurserna är nästan gratis. Alltså när man flyger så kostar det ingenting för flygbolagen. Alltså flygbränslet är det ingen skatt på. Hur smart är det? Vattnet är gratis. Alla de här ändliga viktiga resurserna är gratis. Och jag tror fortfarande att
Och jag tycker Sverige är ett bra exempel på att man kan styra väldigt mycket med ett aggressivt skattesystem. Sverige är i alla fall på väg att bli mötet med många andra länder mindre beroende av fossila bränslen tack vare att man använder skatter väldigt aggressivt. Det tror jag på. Om vi ska prata tillväxt så måste vi prata energi. De här två sakerna är tätt förknippade med varandra och det finns ett enkelt sätt att lösa istället för skatter. Jag gillar inte skatter av olika anledningar. Därför att de drabbar ju oftast de som inte har. Och tillväxt och energi. Om man tittar på priset på fossila bränsle idag. Det finns ett sån här Alexander-kapp man kan använda. Tänk om priset på en barrel, en tunna olja som ligger idag runt $100 per fat. Skulle egentligen behöva ligga på $250. Ni tänker att ungefär 20% av den globala index alltså är ju kopplat till oljeindustrin och nästan all tillväxt är ju beroende av tillgång till billiga bränslen, alltså billig energi som är naturligtvis fossilbränsle överdominerar ju ekonomierna runt omkring i världen och ägs i stor del av nationella stater. 90% av alla fossila reserver i världen ägs inte av bolag utan av nationella stater. Så ni tänker att priset på fossila bränsle skulle gå upp så skulle det priset också kunna reglera rätt mycket av konsumtionen och sättet hur man använder ändliga resurser som fossila bränsle utan att man för den delen behöver tillföra några skatter utan det blir ju självreglerande system. Naturligtvis skulle det innebära att Norge skulle bli dubbelt så rik och Saudiarabien ännu mer rik än de är idag. Men å andra sidan så skulle de kanske konsumtionen eller sättet hur vi konsumerar fossila bränsle, hur man tar in priset på oljan i botten in i tillverkning av plast, automobiler, liksom telefoner och allt det här. Det skulle återspegla, det blir en trickle-effekt liksom i ekonomi som vi naturligtvis inte vill leka med. För att när man börjar prata om det här, då börjar vi också prata om att vi måste kanske tänka om hur vi prissätter de ändliga resurserna. Och framförallt det ändligaste resursen av alla, det är fossila bränsle som vi använder dagligen egentligen i allt. I kläder, i förpackningar, i pennor, i allting. Det är inte bara koppla bort fossila bränslen, de finns ju överallt. Så jag tror att det finns sätt att göra det på, men vi vågar inte prata om det här. Politikerna vågar inte ta i det här. Därför att de är rädda att inte bli omvalda. De är rädda naturligtvis, om jag skulle gå ut och säga så här, men vi plockar fossila bränsle bort från AP-fonderna. Då säger alla, men det låter som en jättebra idé. Men då kommer era pensioner drabbas av en katt på kanske mellan 20-25%. Är ni beredda att ta det? Ja. Du är inte representativ. Men de flesta är inte det. Och det är just det här vi pratar om. Det finns lösningar. Det är inte så att ni inte gör det. Vi kan ju, jag menar, vi har ju fixat. Vi har ju kommit hit själva. Men vi måste ta smällen. Alla vill till himlen men ingen vill dö. Tumbuktu hade det. Så är det. Alltså, jag fattar, jag förstår inte, men vem ska höja priserna? Så här sa man ju när oljan kostade $10 fatet, så men det här löser sig när det kostar 100, nu kostar det 100. Det har inte löst någonting. Och vem ska sätta priset? Är det marknaden som sköter allt det här åt oss? Men vi måste ju utvärdera, för om vi ska sätta priset på det så måste vi titta på vad finns det. Vilka är vi och vilka är marknaden? Du litar på marknaden, du är Thatcher och Reagan och alla de här ultraliberala som tror att marknaden kommer sköta. Marknaden fixar allting, men om vi i priset och olja inkluderar priset på de konsekvenserna av olja skapat. Men vem ska sköta det? Marknaden. Ja, men det har inte lyckats hittills. Vad är det som ska göra? Hur ska det lösa den här? Marknaden har överhuvudtaget inte prisat olja utifrån dess totala liksom kostnadsbild. Nej. Utifrån produktionsbild. Vad sa du? Det görs då. Ja. Hur ska det göras? På vilket sätt det ska göras? Ja. Genom att man utvärderar och tittar på vad är konsekvenserna av den olja som tas upp? Vad är det totala priset av den oljeproduktionen? Mm. När det gäller biologisk mångfald, vatten och tvingat. Olja måste kosta så här mycket. Hur ser det ut som det är? Vem skulle säga att det måste kosta? Jag tycker det att det som händer, alltså styreffekten när det gäller konsumtionen av fossila bränslen är otroligt stark om du beskattar de fossila bränslena. Om man tittar på Italien till exempel, deras beskattning av bilbränsle är väldigt tuff och gör att bilarna är mindre och så vidare.
Och det är samma sak här i Sverige när det gäller kraftvärme eller motsvarande saker, att man styr ju faktiskt med hjälp av skatter och andra pålager väldigt tydligt in mot och försöker, kanske inte alltid speciellt, inte 100% effektivt, men man försöker i alla fall få ner alltså, det kabelfotbild i Sverige. Och jag tycker man har lyckats rätt bra. Jag tycker att det är en väg framåt. Jag har en liten konstig hållning. Och det är att alla städer jag kommer till så kartlägger jag dem i cykelsynpunkt. Hur är det att cykla i den här staden? Hur funkar det att cykla överhuvudtaget? I amerikanska storstäder går inte att cykla överhuvudtaget. Det är omöjligt. Kommer till Beijing så ja, men det går att cykla på sommaren. Men inte på vintern, för då är det liksom 900 parts per miljon, det går liksom inte att se framför sig och så vidare. De gör ju precis samma misstag i Beijing som amerikanska storstäder har gjort de senaste hundarna, och europeiska också. Bilarna korkar igen gatorna, de bara står där. De har bara spyr ut avgaser och står still. Kolen, kolkraftverken spyr ut beror på att varje lägenhet har en egen värme och airconditioning-enhet. Finns inget kraftvärme. Hur ska man få kraftvärme, sådana här saker att funka? Jo, dessvärre krävs det kollektiva lösningar som kräver regleringar. Annars gör man om samma misstag en gång till på ett jävligt onödigt sätt. Nu sitter vi här i västvärlden och längtar efter cykeltäta städer. Det tycker vi är toppen. Men Beijing var ju där för 10 år sedan. Och nu är de ska se ut som New York. Eller inte New York, utan eller Austin, Texas. Där sker 99% av trafiken sker via personbil. Så att liksom, jag fattar inte det här. Marknaden har ju ställt till att varför ska man inte försöka reglera så att det blir schysst? Liksom? Och det kan man nog inte säga heller, att marknaden, vi pratar om marknaden som om det borde alla vi. För det är det ju faktiskt inte. Du var inne på att skatterna drabbar de som inte har råd. Ja, men det drabbar, betalar vi skatt så får vi åtminstone tillbaka det någonstans. Så att det blir ju åtminstone en viss mer rättvis omfördelning av de ändliga resurserna då, i sådana fall. För att det kommer ju fortfarande bara ett fåtal familjer till godo i Mellanöstern också. Norska oljefonderna är väl i och statliga. Det är ju jättespännande, men vi måste raska på det. Fråga där. Ja, spara frågorna till den designerade tiden, så att vi annars kommer inte igenom här. Vi ska bara hålla oss kort. Ja. Men nästa ja och nej fråga här, det är väldigt kort här. Ansvarstagande, kan man kräva större ansvarstagande från offentliga och privata institutioner, såsom Riksbanken och privata banker och stat och sådär, när det kommer till investeringar? Investeringar. Ja, hållbara investeringar. Ja. Ja, fick vi där. Vad säger Karl? Ja, det tycker jag också. Och vad säger Sascha? Absolut. Hur ska det här gå till då? Vilken typ av ansvar ska man kräva? Jag kan berätta ett dåligt exempel. Man kan säga att det finns i USA en amerikansk pensionsfond som heter CalPERS. De har hand om alla kaliforniska lärares pensionsmedel. Och de upplevs som väldigt progressiva när det gäller att göra hållbara investeringar. Och för 5 år sedan ungefär så satte de till sidan då en rejäl vinge pengar för att göra de här hållbara investeringarna. Jag tror att det var länge, det var kanske 10 år sedan. Vad är en hållbar investering? Det var solar energy, solenergi, alltså spara bränsle, energier, hybridteknologi, fuel cells och så vidare. Kopplat till energi, ja. Just det, precis. Och det tråkiga är då att det här var väldigt dåliga affärer. Och finanschefen där läste jag i Financial Times och sa att det var an honorable way of losing money. Och det är ju väldigt tråkigt tycker jag, och jag tror att alla de här rätt smarta uppfinningarna och så vidare hade mått väldigt bra av att det fanns då en
en högre prissättning på alternativen, alltså de här fossila bränslena och så vidare. Så att därför så tycker jag att, att institutioner kan göra väldigt mycket, framförallt politiska. Riksbank vet inte fram, ska man inte lägga sig i det här. Men det här med, alltså är inte grundproblemet att man diskonterar, alltså förväntningarna som ni pratar om, är inte det som är grundproblemet, att man förväntar sig en massa saker tillbaka och sen så blir det ju mindre lönsamt att investera i solcell jämfört med olja, för att man förväntar sig att det ska finnas en massa olja, fast egentligen så finns det inte. Fast det finns mer och mer. Men till kostnad på? Ja, för att den outsourcade, kostnaden outsourcade till någon annan. Vi tar produktionskostnaden för en investerad dollar i olja idag, konventionell, och då får du ut 10 dollar. När det gäller oljesand så får du ut 7. När det gäller shale gas och shale olja så får du ut 4. Men det är om man räknar med konventionella sätt att räkna på, men tar man in alla... All framtida kostnad för förstörd miljö och... Nej, det är just det här vi pratar om. Det är den frågan. Nu kommer det inte den fråga som han frågar. Ärlig, det gör vi inte. Det tycker vi. Ja. För det finns inga regler för det. Varför ska vi ta höjd för det? Sen så är det väl så att om man då anser att en bank ska tillhandahålla pengar för olika typer av investeringar, så är det ju faktiskt vi, det vill säga de som vill investera, som måste ta ett större ansvar. Jag tycker vi är tillbaka på företagen till en viss del där. Dels kan ju naturligtvis vi banker sätta upp villkor till hur och vad vi lånar ut våra pengar till, eller våra medlemmars pengar i det här fallet. Men det handlar ju också faktiskt om vad företag och privatpersoner vill investera i själva. Alltså det krävs ju en mycket större diskussion om faktiskt att det bara är bankernas fel eller bara Riksbankens eller regeringens fel, utan det handlar om oss, hur vi som väljer vilka investeringar vi vill göra, och kanske inte alla vi här, men vi väljer vilken avkastning vi vill. Ja. Men det sagt så kan man snabbt kasta sig in i diskussionfrågorna. Jag ser att tiden börjar rinna ut. Det verkar finnas många frågor i publiken, så det vore fint att lägga tid i det. Men om vi snabbt bara skulle definiera vad en hållbar investering är. Du var inne på det lite där med energi och sånt. Finns det andra definitioner vad en hållbar investering är? Någon som vill börja svara? Jag skulle vilja lägga till då, dels då att den är ekologiskt uthållig då, även att den skapar ett levande lokalsamhälle, så att säga. Jag tror ju att ekonomin måste finnas, så att säga, över hela Sverige eller hela jordklotet om du så vill då. Så att det måste fungera på ett lokalsamhälle. Det är en lokal, eller det är en hållbar investering, tycker jag. Ja, som inte ett, det är definitionsfråga alltid. Det finns ju väldigt få hållbara investeringar i världen. Det finns väl några fondförvaltare som har försökt att ge sig in på det här, som har varit faktiskt ganska framgångsrika. En som rattas av Al Gore och David Blood, som heter Generation, som är ett UK-baserat fondförvaltare som investerar hållbart och har ett par institutionella fonder som är stängda för kapital utifrån det, för att de är så fulla, de har så otroligt mycket pengar. Och ett väldigt bra avkastning, investerar inte i ett enda bolag som kommer från den fossila världen. Så man kan ju säga att en hållbar investering utifrån det perspektivet skulle kunna definieras som en investering i bolag som på något sätt inte missbrukar de ändliga resurserna, eller försöker åtminstone förhålla sig till dem på ett bra sätt. Det är ungefär det som jag tror jag skulle använda som hållbarhetsdefinition. Det finns ju väldigt få, om några, hållbarhetsprodukter, alltså investeringsprodukter på marknaden för er idag. För stora institutioner med mycket pengar, de kan få diskussionära mandat, de kan få som de vill, men ni som privatpersoner får ju väldigt sällan möjlighet att göra det på det sättet. Men vad skulle krävas för att det skulle bli fler av dem, och vad skulle krävas för att de skulle bli mer intressanta? Kanske man kan börja med information.
aktiespararna skulle ta sin uppgift på riktigt, liksom, verkligen sådär hårt in i kaklet som de skulle behöva göra, så skulle de kunna faktiskt driva en kampanj som handlar om att vi fondförvaltare och som är på privatsidan skulle redovisa hur alla våra fonder tar hållbarhet inom ramen för vår förvaltningsstrategi. Så då skulle vi till exempel varje gång ni köper en sparprodukt på någon som helst bank i Sverige hos någon som helst förvaltare, skulle få information om den här fonden tar hänsyn till klimat eller inte. Det är det jag har drivit själv mot finansmarknadsminister och miljöminister under flera år. Och äntligen har det börjat röra på sig därför att EU-parlamentet tog beslutet, det var väl nyligen, om att samtliga institutionella aktörer inom loppet av 5 år måste redovisa hur alla deras produkter påverkar klimatet. Så det blir explain, comply och explain-principen, vilket är väldigt bra. Så att det skulle vara väldigt bra att ni får informationen, för den informationen har ni inte idag. Ni är in a deep dark liksom, när det gäller det här. Och det, då kan man inte agera. Och det är en medborgerlig rättighet, demokratisk rättighet, att vi ska få den informationen. Och ingen av oss i finansbranschen säger att ni ska inte få den. Men det är ett politiskt beslut, så det tror vi ju inte på. När jag frågar finansmarknaden, jag ska berätta för dig varför jag inte tror på det. Jag har ställt den här frågan till finansmarknadsminister Peter Norman minst 5-6 gånger och till miljöminister. Och det svaret jag har fått, det är följande. Det är inte vi som ska ta det beslutet, det är kunderna som ska få bestämma. Och hur ska de få bestämma om de inte har information? Så då säger de till mig, men du kan ju börja Sarsson, och det jag kan börja. Så jag säger, ja visst, jag börjar. Och då ger jag dig den informationen på Nordeas fond. Hur ska du jämföra det med SCB? När det inte finns några spelregler som är samma. Och det är därför jag säger att politiken i det här fallet. Nu har vi tagit det här initiativet själva. Och kommer att driva det in i finansbranschen själva. Därför att vi tycker att det här är väldigt, väldigt bra. Så det är politiken utifrån det perspektivet. De bara bollar tillbaks till kunderna. Kunderna frågar finanssektorn. Finanssektorn säger så här, vi är bara spegel i verkligheten. Vi tar ingen ställning. Så det är ju det här som är spelet hela tiden. Ja. Nej, jag tror, alltså det här att vi sitter här nu tror jag är jätteviktigt. För just det här att försöka hitta utbildningsformer för finansmarknad och sustainability och företagarna också för den delen. Det är jätteviktigt. Och att utbilda och ha ett angreppssätt och så vidare. Den som har lärt mig mest om det här, du kan sitta i rummet, Kristina, du kan resa på det till och med. Kristina jobbar på Andra AP-fonden och har lärt mig allting om, som jag kan om sådana här sustainability-frågor, så egentligen skulle hon sitta här. Men man kan säga att just den crash course som jag fick av Kristina, den borde alla få när det gäller alla de här miljöaspekter när det gäller företagande och finansiella grejer. Det är otroligt viktigt. Och jag tar gärna den rollen som Sascha gav till mig när det gäller aktiespararna. Jag tror att vårat gäng, liksom, vi har unga aktiesparare, de oftast blir rika. Om man säger så, man är lite rå. Och sen har vi de som är lite äldre och de som är 55-60 börjar fundera på aktier och placeringar och så vidare. Och de har faktiskt inte fått någon utbildning vare sig i skolan eller under arbetslivet kring de här frågorna. Men tycker att det är viktigt. Och det bästa är ju när man hittar den här kombinationen. Jag är väldigt glad när jag hittat en kombination. Så det är sustainable. När jag började med mitt jobb på aktiesparande så frågade jag, vilken aktie ska man köpa? Det är det enda folk frågade. Och då sa jag, om man ska köpa Nibe. Ja, Nibe, vad gör de då? Jag börjar göra sådana här värmepumpar som tar bergvärme. Så tar bort massa fossila bränslen och ultraländer och så vidare. Och det har ju varit en kanonaffär. Och det är ju just den kombinationen som är så underbar. Man kan tjäna bra med pengar på att göra de här bättre investeringarna. Och det kräver kunskap. Så liksom det är... Ja, nej, men det är väl just det, och det är bra att både Sascha och Carl säger det. Det handlar ju om att ta ut diskussionen kring vad ekonomi är. Vi är generellt för dåliga nu på en handelshögskola. Här är vi jätteintresserade av ekonomi och sånt här. Men generellt så är ju kunskapsnivån om ekonomi och de effekter våra val gör och våra krav på avkastning. Vad är rikedom egentligen? Du säger att de vill bli rika, de unga aktiespararna. Ja, vad är rikedom? Är det en värld där ingen kan leva, det finns något? Jo, så länge man har bostadsrätt på Östermalm så är det bra. Ja, jo. Så att vi,
för den diskussionen helt enkelt. Så information, utbildning och framförallt forum som de här. Att diskutera sådana här frågor. Jag menar, du gjorde det i Almedalen i somras. Prata om hållbarhet. Jag menar, Carl har jobbat jättemycket med det. Och det är nog viktigt att fler ser att vi inom finansvärlden då pratar om de här frågorna. Och tar dem på allvar. Vi gör det lite, för det bubblar lite i publiken känner jag. Så att, vi öppnar upp för frågor redan nu. Så har ni nästan 40 minuter på er att ställa frågor här. Är någon som vill börja? Bankreform. Vad sa du? En bankreform. Vad ställer ni? Hur ställer ni er till det? När det gäller vad? Att förändra banksystemet på något sätt, till något bättre. Pratar du om bankdelning då? Alltså ifrån alltså en mer spekulerande del och en mer... Ja, alltså hur man hanterar pengar och tillväxt inom banker. Att man inte kan göra pengar utan typ ingenting. Det är spännande. Ja, hur ställer ni till att reformera bankerna så att det, man bara kan använda de pengarna som verkligen finns? Ja, nu kan man säga att dessvärre pågår ju en reformering av bankerna precis just nu. Mm. Och det är ju en effekt av Lehman-kraschen och att framförallt inte svenska banker men däremot amerikanska banker framförallt. Och engelska också en del och det andra europeiska också, inte skötte sig helt enkelt som de finansinstituten ska vara. Och effekten har ju blivit att man reglerar i stort sett allting man får göra på banken. Så jag tror att det finns åtminstone 50 nya regleringar som införs. 217. Tack. Så den pågår ju och den kanske löser någonting att även där ett exempel på att marknadsekonomin inte fungerat så himla bra utan här krävs, tycker man från politiskt håll, att här krävs regleringar för ordning på det här huset. Sen tror inte jag att det finns ingenting som tyder på att en bankreform som skulle genomföras för att nå det du tror jag vill, det vill säga att man ska inte kunna tjäna pengar på pengar. Den ser inte jag någonstans. Men du kan kanske har sett. Nej, jag har ju tagit ställning för en monetär reform och vem som ska ha makten över penningskapandet. Så det är klart att men det finns en del att utreda i den frågan skulle jag vilja säga innan man säger exakt vad. Nej, vi kanske inte kommer ända dit, men i alla fall en bit på vägen. Det kom ju upp en fråga här som eller ja, det är en fråga vi inte har ställt oss. Det handlar ju om skatter i sådana fall då på pengaskapande skulle man kanske kunna tänka sig. Mm. Som en liten... det är en fråga där i hörnet. Ja, jag heter Kjell Mott och jag är med olika sådana här sammanhang och då undrar jag, är det någon av er som sitter här som någonsin har sett exponentiell tillväxt i verkligheten? Det är ju liksom det är ju i så fall. Det är ju Nobelpris på det då, va? Det finns ju ingen exponentiell tillväxt. När den kommer till en viss punkt då brakar den emot. Det är det ena. Det andra är att man skiljer på konsument och kund. Om jag äter körsbär och äter upp mina egna morötter, förvisso så är jag en konsument eller andas luften. Men jag är ju ingen kund. Och det tycker jag är viktigt för egenförsörjningen som du var inne på med energi. Det kommer nu väldigt starkt. Och det gör ju att hela det här finanspolitiska klimat kommer att ändra sig. Ni som är unga nu och sitter här, ni kan ju se både bakåt lite grann. Men framförallt, vad är detta för någonting? Ska vi ingripa och göra det på sätt som blir ännu mer hållbart? För 3, 4, 5 generationer. Det är en utmaning. Ja, tack. Ja, det var en fråga där. Ska vi, om någon har upprepat, nej.
du kanske om man tror på alltså evig tillväxt. Ja. Ja, jag tror ju på att det kan, alltså, som sagt, jag är ju väldigt naiv då. Men jag tror ju att det skulle kunna faktiskt vara så att tillväxt mätt i BNP per capita är möjlig att, alltså man kan ha en tillväxt så att man får just den här visionen som Sascha var ute efter, alltså att man fördelar det. Det är ju faktiskt så att aldrig har så många haft det så bra som just nu på jordklotet, det är bra. Men det som är problemet, det jag tycker är problemet, det är att vi är på väg att förstöra så många ekologiska system på vägen. Och det måste vi lösa, tycker jag. Det här är också väldigt intressant att vi säger det på det sättet. Jag sitter i en global panel inom World Economic Forum och jobbar väldigt mycket med frågor som är kopplade till global agenda, alltså det här med poverty, alltså fattigdom i världen och allt det här som händer kopplat till finanssektorn. 300 personer i världen har mer kapital än 3,5 miljarder människor. Smaka på den siffran. Det som man pratade om på World Economic Forum det här året nere i Davos, så handlade i stort sett 60% handlade om inequality, orättvisor och säkerhetsrelaterade frågor framåt. Man är extremt orolig att den här obalansen som man har skapat och som skapas kontinuerligt i världen skapar ju också på sitt sociala konflikter som kommer leda till krig och osäkerhet och massa andra saker, givet också att klimatförändringarna och resursbrist på många platser i världen kommer också elda på det här. Jag vill påminna er om en aktuell händelse som jag tycker är väldigt intressant från ett ekonomiskt perspektiv. Varför började konflikten i Ukraina och med Ryssland? Var det ursprungligen en ekonomisk konflikt? Det hade ingenting att göra med någon etnisk konflikt eller någonting annat. Det finns ju en annan konflikt i grunden som handlar om underutvecklad och framförallt korrumperad ukrainsk ekonomi som har behövt stödpaket, framförallt vände sig till EU men fick inga pengar på de villkor och gick över till Ryssland och fick pengarna där. Till en viss pris. Det finns ju pris för allting och det priset var ju kanske krim och några andra saker också, det vet vi inte. Så det här med att titta på liksom hur världen, att 300 personer har mer kapital än 3,5 miljarder, det ger ju en liten känsla av liksom vart det barkar. Och att visserligen, precis som Carl säger, det finns ju fler människor som kommer in i medelklassen i värmen. De som har det för jävligt kommer att ha det ännu jävligare. Så alltså, det blir, polariseringen blir ju större och större. Liksom. Jag tror att det är precis tvärtom. Jag tror att om du tittar på hur det var för 50 år sedan, de här 300 personerna ägde nog proportionellt mer i förhållande till de här mindre, hur det ser ut. Så jag tror att det är på väg åt andra hållet. Sen var de lite andra. De var diktatorer och kungar och sådana här saker. Och nordibas kanske vi måste säga. Så det är inte alls säkert att det går åt det hållet. Utan jag är mera orolig för de ekologiska systemen. Jag tycker men andelen som lever i extrem fattigdom är på väg åt rätt håll trots allt. Det får du hålla med. Relativt ja. Ja, precis. Det förutsätter ju också att det barkar åt ett annat håll. Vi tummar ju inte på våran levnadsstandard precis. Så alla de här kommer ju inte att komma upp till samma nivå som de ändå som har höjt. Så det är klart, jag tror ingen här, Kjell, tror på en evig tillväxt på en ändlig planet med den resursförbrukning som finns. Men det kommer bli ett hårt uppvaknande för många, så är det ju självklart. Ja, då får jag. Ja. Det är kanske viktigare att diskutera vad som ska tillväxa än allt ska tillväxa. Men sen tänker jag gå över till din modell här, om just tillväxtmodellen. Eller rättare sagt, din lösning på den utgår ju från att man kan sätta ett pris på allting och sen vill du sätta skatter på det. Men det kallas ju för economic man det där. Men kan man verkligen sätta pris på allt så man kan lösa allt? Vad är ditt pris på kärlek eller på rättvisa? Och jag vill se det här som att det här är ju då hela den här ekonomiska modellens misslyckande vi har upplevt några år här nu, va? Och det är ju inte första gången, det har hänt flera gånger under de senaste 100 åren, och alltid är det politiken som har fått gå in och rätta till det. Så vad ska rätta till om inte politiken gör det? Det kan också bli frågan till dig. Och,
som sagt, pris på kärlek och rättvisa, och vad ska rätta till om inte politiken gör det? Ja, jag är helt enig med dig när du pratar om pris på kärlek. Man kan inte sätta pris på, visserligen kan man absolut inte sätta pris på vissa emotionella saker, antingen mellan människor eller andra grejer, så jag är helt enig med dig. Däremot så har jag blivit cynisk, därför att jag har blivit cynisk utifrån ett perspektiv att visst så kan vi, du och jag, prata om det här och alla kan hålla med om det. Men vi agerar inte utifrån det. Vi agerar inte heller utifrån ett economic man-perspektiv, därför att 80% av de sakerna som vi gör och beslut vi gör är vare sig långsiktiga eller relationella, utan väldigt emotionella och psykologiska, alltså styrda av i finansiella sektorn. 80% av de investeringsbeslut vi gör är inte baserade på fakta utan på en känsla, upplevelse och massa andra saker. Så att på det sättet så är jag enig. Vad ska politiken göra? Hur kan politiken rätta till det här? Jag är inte politiker, jag har inget svar på den frågan, men jag upplever inte att de har varit särskilt agila eller proaktiva, vare sig när det gäller klimatförändringar eller andra saker som vi stöter på. Så att jag avskriver inte politiken i den bemärkelse. Däremot så tycker jag att den finansiella sektorn har, givet dess storlek som vi pratade om tidigare, vi anställer mest människor i världen, förvaltar mest kapital. Om vi lyckas få maskineriet att röra sig bara lite grann åt höger eller vänster, upp och ner, hur du än vill se det, så kan den jobba egentligen på andra ändamål. Och det enda vi behöver är att vi behöver få till att vi kan vrida den lite grann, för att maskineriet i sig är helt fantastiskt hur det funkar. Själva maskinen funkar väldigt bra, men det kanske uppdraget borde omdefinieras. Apropå aktiebolagslagen i Sverige och aktiespararna. Aktiebolagslagen, när jag var vd för Nordea Fonder, så läste jag mitt uppdrag. Och det uppdraget har alla vd som är börsnoterade och som är icke-börsnoterade. Och jag ska citera det uppdraget jag hade. Det var att leverera vinst till aktieägarna, lyssna på det här, till minsta möjliga risk, kortast möjliga tid. Punkt. Det gick ju bra. Men alltså, anledningen är, om man verkligen vill förändra det här, om vi ska förändra uppdraget, då måste vi också förändra grundläggande strukturer. Och det vågar varken aktiespararna eller några andra prata om, för då går vi in i kapitalismens kärna, det vill säga aktiebolagslagen, uppdraget med kapitalet i grunden, och den får vi inte röra. Och då kan vi inte heller förändra det omkringande systemet, för då är det bara en yta eller en så kallad whitewashing, då gör vi inte riktigt. Men så kan man ju alltid rusta med fötterna också, eller hur? Det gör det går ju åt som konsument. Ja visst, Telia, Sonera är en av de mest korrumperade svenska bolag som jag sålde ut vid två tillfällen. Och jag frågade Telias ledning, hur många kunder förlorade de på att de har verksamhet i Uzbekistan som kokar sina motståndare? Vet ni hur många människor, kunder de har förlorat på grund av det här? Vi som är så väl medvetna i Sverige, hur många? 300. Mm. Hur många slutade till vad heter det, dricka fransk vin när de smällde av en atombomb? Jag har inte siffran, men det var fullt märkbart. Ja, det var några stycken. Ja, det var det. Och det verkligen gjorde att det stoppade Frankrike att göra de här proven. Jo, det finns ju länder också idag som riskerar att bli utsatta för bojkotter som är ganska oroliga för det. Så konsumentmakt, både som investerare och enskild konsument finns ju ändå. Det gäller ju bara att organisera sig. Jag tar mig innan jag släpper in, jag tar mig friheten och fråga, för vi är inne på någonting som är väldigt spännande här, det här med spelreglerna för hur man investerar och hur man resonerar kring sina investerade pengar och vilka incitament det finns. Kan det vara så att vi kanske befinner oss i ett regelsystem som inte funkar liksom? Och i så fall, vad finns det andra alternativ till det? Det är kanske en svävande fråga. Ja, alltså vi på JAK anser ju det ändå. Jag menar, sättet som våra lån är konstruerade på undantar ju en del konsumtion, onödig konsumtion som man då kanske kan säga skjuter framför sig också då, om man vill diskontera den. Det går ju att arbeta på ett alternativt sätt. Så har ju vi ganska stort förtroende för våra medlemmar. Alltså, tar man ett lån hos oss, då vet vi för det mesta vad det ungefär går till.
Så att det är inga snabba kreditlån för en utekväll eller något sånt, utan tror vi inte i alla fall. Det är en lång process. Ja. Den frågan där och den frågan där och den frågan där. Jag ska ta upp den. Det är ämnet som ni började dela med, om vi kan ha tillväxt eller så här, hållbar utveckling. Jag tyckte panelen var lite passiv med att ta till sig här. Typ här. Nej, det känns lite svårt. Det går inte. Och jag har inte svar på det hela, men jag ska göra en jämförelse mellan då, oljeindustrin och kärnkraftsindustrin. Det är ingen som vet, men jag då påstår att när det gäller kärnkraft så springer vi inte och slänger det i lite vattendrag här eller någon backe där. Utan det är väldigt noggrant och reglerat och det är mycket inspektioner. Som exempel då, så har vi när Barsebäck nu avvecklas, då ska ju den kostnaden tas av ägarna fullt ut, vad jag tror. Inte det är en modell som man ska kunna ta när man börjar och så här, utvinna olja. Att man inte gör som de korrumperade afrikanska stater där hövdingarna tillskansar sig en massa pengar och sen så får det bli vad det blir. Jag menar, även om frågan är jättestor så får man ju börja någonstans. För det finns säkert modeller för viss industri. Och så får det utvecklas undan för undan. Ja, ja, det är väldigt intressant. Det finns ju inom alltså produktans, alltså livscykelansvaret för producenter. Det är lite den typen av resonemang. Problemet är väl att det är just att det är en commodity. Att det är svårt att sätta på det där priset. Jag vill ju göra det på något sätt genom skatter. Men jag tycker det är väldigt intressant. Det är sånt här som skulle vara, det är sånt här ni svarar på med. Det är jättespännande. Nästa steg med den här oljan. Ja. Om det nu finns, som det finns i massa andra fall, myndigheter, organisationer som utvärderar och ger ett certifikat för processerna som används. Om oljan inte framtagen i en processanläggning som har certifikat, så borde den vara osäljbar på världsmarknaden. Kravmärkt olja, det är något väldigt spännande. Jag tror att man tar det här med tillväxt och hållbarhet, så kan man säga att jag tror ju faktiskt att om Sverige inte hade haft en knippe fordonstillverkare, så om man hade, så skulle det säkert vi ha ännu tuffare beskattning på fossila bränslen när det gäller fordon. Och det är ju så, om man jämför Sverige med andra länder och jämför med den utveckling som vi ändå har klarat när det gäller alltså, beroende av fossila bränslen, så har det gått ner samtidigt som tillväxten har varit på en hyfsad nivå. Så det tyder på att det här går ju att göra om man vill. Det tror jag. Jo, men det var ja, det är man. Nej, men det är klart att det är lätt att ducka den frågan, för det finns ju ingen enkel lösning. Så är det ju inte. Mänskligheten kommer ju att tära på de ändliga resurserna under många, många år framöver. Så är det. Och det samhället som kommer att komma då, där vi ska rymmas 9 miljarder på en planet där alla ska ha mat och vatten. Ja, det kommer att se definitivt annorlunda ut. Jag gillar den här kravmärkt olja idén. Får jag ha en fråga här där uppe? Ja, det är två delar. Den första delen handlar om BNP-måttet. Och om vi har en stagnation i BNP och ett system idag med finansiell handel, tror ni... vad händer med, jag personligen tror att det blir en omfördelning bara från de som har mindre till de som har mer.
Där klart det finns vissa entreprenörer som kan göra det i stort och vara väldigt framme och gå från lite mycket. Men på det stora hela så är det de som redan har som kommer tjäna mer genom att man kan tjäna pengar på pengar så mycket som man kan få. Om BNP inte växer. Om det, liksom grundtanken i systemet idag är att hela kakan växer och blir mer större bit för alla. Men om kakan inte växer då blir det bara något. Men är inte det som har hänt just nu efter finanskrisen att jag läste en otroligt intressant artikel av Larry Summers som var rektor på Harvard. Ja, och, han har jobbat på de här kraschade. Ja, det har han också. Han har varit överallt. Men i alla fall, han skrev en artikel om the downturn economy. Den här downturn economy som är ändå en tv-serie som handlar om fattiga och rika och så vidare. Och han säger att, han beskriver precis det du säger att speciellt i USA så har ju alltså de som tjänar mest fortsätter bli ännu rikare därför att skatten har varit bra för dem. Medelklassen har beskattats hårdare och sen så har de som har inte så mycket pengar, de har riktigt jobbigt. Så det är väl också ett sådär exempel på misslyckad fördelningspolitik kan man säga. Min poäng var att systemet där man kan tillåts tjäna stora pengar på redan ägande. Nej, det är att det är ett problem. Det är så det är vi ser det som. Sen den andra frågan, eller andra tanken då är att det här med att sätta pris på allt. Allt som har ett pris kan även köpas. Att inte ha ett pris är ju något som är ovärdigt och det kan inte köpas. Mm. Det finns ju, ser ni någonting som inte bör ha ett pris som bör vara istället för förbjudet? Jag ser ett stort problem i att sätta pris på allt, men det är inte en bra lösning. Så, ja, jag kan ju tycka att islamsk tro kan ha en del att tillföra där, för där är det väl just så att ingen man kan äga det som finns i luften eller under jorden och en tredje sak. Var det de kvinnor då? Ingen hen kan äga det som finns, det vill säga resurserna i luften eller under marken. Och det tycker jag är en intressant tanke i och för sig, därför att det är ju allas våra gemensamma ändliga resurser. Kanske inte luften då, om vi sköter planeten någorlunda. Men... Mm. Det är några stycken. Vi kan räcka upp handen nu, för det är 15 minuter kvar här. Så tänker jag vill bara säga en sak till som jag tycker du ska tänka på. Alltså jag håller med dig. Jag håller med dig när det gäller en hel del av det du sa. Men vår syn på tillväxt är också ganska monoteistiskt utifrån det perspektivet där vi är. Vi har en tillväxt, om vi skulle sätta oss i kinesisk eller indisk perspektiv så skulle man ha ett helt annan åsikt om tillväxt. Så att vi ser ju tillväxt lite grann utifrån ett, alltså vi ser ju bergen och så måste vi så försöka lista ut. De har ett helt annat perspektiv på tillväxt som är naturligtvis mycket mer aggressiv än den tillväxt vi har. Vi behöver för att kunna bibehålla vår levnadsstandard. Medan Kinas mål att ha två siffror tillväxtmål är fortfarande kvar, även om det har gått ner de senaste 2-3 åren. Så jag tror att den här diskussionen, den är ju komplex, men jag tror att vi måste kanske diskutera det inte utifrån våra förutsättningar, utan utifrån deras förutsättningar, och det är någonting helt annat. Samtidigt sånt, jag har inte du sagt det Sascha, att även Kina avsätter ju mer till natur, eller alltså forskning kring uthållighet och miljö. Betydligt mer än vi gör på europeiska. Bara det är ju ganska anmärkningsvärt att då ett industrialiserat utvecklingsland har insett problemen. Det är klart, med smogen där så förstår de ju att något är fel, men att de ändå avsätter de resurserna och vi inte gör det, det kan jag tycka är lite problematiskt. Vi har, och inte tre frågor, du där och du, och så vi börjar med dig där för tjejerna. Ja, jag kan börja med att säga att det är enkelt att säga att det är konsumenternas val. Men jag vill också påpeka om att det kostar för konsumenter att agera. Till exempel så kostar det dubbelt så mycket att köpa en tågbiljett än en flygbiljett för mig. Jag är ändå spänd. Så jag tycker att den boomen som, eller den smällen som egentligen flygbolagen har tagit, den tar ju vi. Så det kostar ju att agera och det är ju fel. För jag tror att informationen finns om att det håller på att förändras, alltså att världen håller på att förändras, där miljöförstöring.
Men jag tycker att det här med inkomstfördelning och sånt där, det är lite fel att prata om det. För att vi som gör de här valen, det kostar ju på oss. Så det är, vad har ni för synpunkt på det? Du har ju rätt där, och en av våra kommande kreditkort kommer att kosta mer än andra kort på marknaden, och det får jag naturligtvis kritik för. Men så är det ju med saker och ting måste ju betalas också. Och man får ju avstå en del. Ja, men det är, du har ju 100% rätt. Det är ju ett resultat av en multilateral förhandling efter andra världskriget, att man inte tar att man inte beskattar flygbränsle. Och det är ju helt sjukt, Montreal. Det är ju helt sjukt alltså. Medan man beskattar din tågresa istället. Det är ju och utöver det så har vi politikerna i Sverige som tillåter ett bolag som Ryanair att existera på svensk mark, med tanke på att de inte betalar några skatter, behandlar sin personal och sina kunder som skit, och dessutom får de ökningen, alltså deras tillväxt går upp så här. Så det här Ryanair tycker jag är för alla ett exempel på hypocrisy, dubbelmoral, som vi när i princip i det här landet och i alla andra länder, och ta den här biljetten för 200 spänn till Barcelona, trots att vi vet allting och blir behandlade oftast naturligtvis därefter också. Fast det du menar är att vi studenter ska betala 1000 kronor när vi har 1200. Nej, men jag säger inte, absolut inte, det jag säger är att här har vi politiken, apropå det som vi pratade om tidigare. Ja, politiken som fullständigt har kapitulerat inför marknadens krafter, och ja, det har de visst gjort det. Men för att lokalt, det är Ryanair som bestämmer villkor, och de lokala kommunala politikerna gnuggar händerna så här, för att det är ju bra business för dem. Så att jag menar, det är ju det här vi pratar om lite grann. Vi måste, jag säger absolut att du ska inte betala dubbelt, du ska betala mindre för din tågresa än för flyg. Men då måste ju då den här politiken som finns där ute börja agera, vilket de inte gör. Och det är det hela del av problemet är. Det är att politiken inte, de bryr sig inte. För att marknaden ska agera. Vad sa du? Ja, just det. Nu kommer vi. Men är det så, bara Ryanair, det är väldigt intressant. De förlorade faktiskt pengar sista kvartalet förra året. Beroende på att konsumenterna började bli trötta på det här. Och det är klart att skillnaden för dig som kund är mycket mindre idag än det var för 5 år sedan, beroende på att konkurrensen har gjort att du kan faktiskt välja att betala 400 med någon annan, men du vet att de inte är antifackliga, att de inte har utvecklingskalender på med sina flygvärdinnor och hela programmet liksom. Så att det är tacksammare val idag. Ja, och sen är, men sen, det är ju ett jätteproblem att vi som människor inte, att vi har ju en val, men att många känner att de inte har valet att köpa miljövänliga, kravmärkta, rättvisemärkta varor, vad det än är. Om vi inte gör det så konkurrerar det ut ett något sundare svenskt jordbruk och så vidare, som har en annan skattelagstiftning. Det är ju ett jätteproblem naturligtvis. Visst är det det. Men det finns ju också ett problem där, skulle jag vilja säga, att vi inte värderar saker till dess rätta värde. Det vill säga att ja, det är dyrare att åka tåg, men det är också bättre. Och just nu pratar ni direkt om det här, om att jämföra med Ryanair som man inte kan flyga inrikes i Sverige med, och att köpa en tågbiljett inrikes i Sverige mellan Göteborg och Stockholm till exempel, som måste kosta 1000 spänn, medan det kan SAS. Har ni frågat SJ varför det är så? Har ni frågat SJ? Ja, men det försöker ju ändå, det får man ju ge politiken lite rätt. De försöker införa konkurrens på Stockholm och Göteborg här. Det är väl 2 nya tågbolag som startar här nu. Jag ska betala alla skatterna, men det ska inte flygbolagen göra. Så då kan man ju höja priset till 2000 och tågen ändå 1000 spänn. Så då spelar det ju egentligen ingen roll. Eller? Men hur är i bankvärlden brukar man säga om 10 kunder ställer samma fråga, då det är bankstorm. Och då kan ni ju räkna med att hur många frågor vi får om hållbarhet. Jag är inte så säker på att SJ får många frågor av samma typ som du har. Varför är ni som är så miljövänliga
varför är ni så mycket dyrare än flyg? Alltså den typ av frågor, varför ifrågasätter man inte det? Då kan man ju säga att det beror på staten. Det måste... kräver avkastning på 10%. Ja, men politiken fixar ju nog nästa. Vi har två frågor och ska vi se, 6 minuter kanske. Ja. Så vi börjar där uppe. Det är egentligen mer eller mindre inlägg i debatten. Ja, det var, jag tänkte på nu där uppe, rutigt. Jag försökte ställa frågor. Ja. Jättebra fråga, jättestor fråga. Återigen kopplat till konsumtion. Liksom. Troligt viktig fråga. Ja, det är klart att man ska tänka på det. Men när du säger det så... Jag har ju varit på de här ställena i Afrika där man har elektronisk återvinning. Som ser för jävla ut. Små barn sitter och knackar. Alltså gamla saker som är dessutom antagligen extremt farliga också. Det är klart att man måste hantera det, men det är långt från ögat, långt från hjärtat. Det är liksom, det är inte här, vi ser inte det. Det är andra saker vi tittar på. Jag bara så här, jag faktiskt Boliden har den största återvinningen av mobila eller elektronikskrot i hela världen. Vad sa du? Nej, precis. Men där, jag håller med där också. Det finns ju ett produktansvar här och det gäller ju faktiskt att veta att Greenpeace brukar göra ibland tester på vad hamnar saker och ting. Och det är väl bra att vi har både, tycker jag, politiker som försöker få ett regelverk men också NGOer och andra organisationer som försöker se om det funkar. Och det är ju beklagligt att det inte gör det. Så här. Men, ja. Då borde vi ha den... Det finns mycket värdefullt i elektronik. Vi har en fråga här. Jag måste sätta fram en fråga. I debatten, det var lite grann innan då, att det började med den här nationalprodukten, att man har ständig tillväxt och ränta och banker och stod på dem. Sen har det blivit över en del på det här med miljö och framförallt oljan var just på kärnkraften och vad det kostar och pris, felprissättningen då av de här produkterna. Och att man inte har lite mer priset vad det kostar att städa efter. Men det är otroligt många områden som det finns, som bland annat plast i varor, hela biologin, hela miljön, skogar, vi odlar på ett helt annat sätt än ungefär förr, så det var en helt annan mångfald i djurlivet till exempel, och vad allt det här kostar och vad vi ställer till med då, för då kan man inte, så problemet här egentligen för ekonomin, det är väl egentligen för tiden styrmodell. Hur man kan komma åt detta på bästa sätt och styra detta framgent. Det är korrekt. Ja, jag vill ändra aktiebolagsplan. Kan jag få hjälp? Ja. Det finns ju redan en möjlighet att ha ett aktiebolag utan att ha den paragrafen inskriven, eller? Ja, det gör det säkert, men det är de flesta aktiebolag, alltså om ni läser aktiebolagslaget så som det står, så är det
99,9% av bolag som agerar på det sättet och tolkar risker utifrån det. Så om det är underliggande strukturen som måste ändras, så vi kan ändra det, så kan vi ändra en hel del av andra saker. Man kan ju skapa en kooperativ. Så får jag ställa då ska man ju åka, då ska man inte röra aktiebolag. Väldigt intressant. Då ska vi koppla till något på sidan. Nej, men du har ju ett alternativ här. Ja, fast jag har ju åt volymen. Jag ser så som billigast möjligt. Fast volymen är så här små. Så jag har stora men vi måste avrunda här. Men jag skulle vilja att ni i avrundningen då bara snabbt säger vad ni ser i er yrkesroll då. Vad ni kan göra för omställningen till ett hållbart samhälle, och då tänker jag ekonomiskt, ekologiskt och socialt då, att ni tar med alla de dimensionerna. Vad kan ni göra i er yrkesroll? Sen vill vi börja. Får jag börja? Ja. Jag vill göra det ni gör här, det vill säga höja kunskapsnivån om det vi pratar om just nu för de som är medlemmar min förening som heter Aktiesparna. För jag tror att det är en extrem win-win situation för dem, för att jag tror att förr eller senare så kommer mänskligheten ta sitt förnuft till fånga när det gäller de här frågorna. Hitta styrmodeller så vi pröjsar för vad saker och ting egentligen kostar. Jag tror att det kommer ske genom skatter som kan diskutera det. Jag tror det. Och privat så kommer jag att fortsätta med min hobbyverksamhet och kartlägga världens städer ur cykelsynpunkt. Vad vill Sammy Hammerdahl göra? Ja, nej, men jag tror att jag som vd på JAK får ju fortsätta på den inslagna vägen. Jag tror att vi har ett större mått av hur vi arbetar med lokal utveckling och lokal finansiering. Alltså lokalsamhällets utveckling. Och det kan ju ligga var som helst, skulle jag vilja tillägga, ur den aspekten. Den kan vi ge in i Stockholm också, på Östermalm. Fast de har en annan typ av lokalsamhälle kanske. Men helt enkelt också vara den här, att vi från jag deltar i den här typen av debatter och faktiskt för fram våran syn på saken kring det hela i olika sammanhang. Jag tycker det har varit ett utmärkt tillfälle att diskutera tillväxt ur olika perspektiv. Det tror jag är viktigt att vi fortsätter. Sascha, vill du... Nej, men i yrkesrollen, vi kan göra mer. Det jag ser i mitt jobb, jag ser, givet att jag sitter på investeringssidan och ser liksom flödena och jag ser på vad pengarna investeras, så blir jag oftast, missförstå mig inte, jag blir inte cynisk, jag blir bara besviken och orolig. Därför att när jag ser att nästa 10 år, vi kommer investera 6 triljoner dollar i ny prospektering av fossila bränslen. Och det motsvarar 4 000 gigaton fossila, alltså utsläpp av koldioxid. Vi kommer aldrig nå de här målen. Och det handlar ju om att det som släpps ut av de här 200 bolag, det är de pengarna som investeras, det är ju redan prisat i aktieutvecklingen. Det finns redan i era pensioner. Så att för mig känns det ibland när jag sitter i systemet, liksom, det jag ser information, det enda jag vill göra är att överföra så mycket information som möjligt till kunder och konsumenter och liksom er allihopa, så att ni kan börja ställa frågor och börja ta medvetna liksom, val. Bör kunna investera på ett sätt som faktiskt gynnar det ni vill åstadkomma, oavsett vad det där är. Och jag tycker att det är det enda, jag menar utifrån det perspektivet det jag sitter, det är det jag kan göra. Jag kan göra på Nordea, och det är det jag försöker göra, det är att få in det här i alla produkter och faktiskt säga nej till saker som vi inte anser okej. Säga nej till bolag som inte sköter sig. Alltså utesluta dem, investera i någonting som vi tror på. Så det är det jag gör i mitt jobb. Men jag måste faktiskt säga att när jag tittar på det inifrån och ser allt det här, så blir jag blir inte optimist. Jag blir snarare pessimist och cynisk, och det är kanske inte världens roligaste sak att avsluta en debatt med, men det är ungefär där jag befinner mig. Att jag ser flödena, jag ser volymerna, och pengarna rör sig inte åt det hållet där vi vill att de ska röra sig. Tack så hemskt mycket för de avrundade orden. Tack.